ansluta till matavfall idag. Genom att lägga ditt matavfall i en brun papperspåse i ett brunt kärl så kan det återvinnas till biogas och biogödsel. Biogasen kan ersätta fossila drivmedel och biogödseln ersätter konstgödsel. Det är alltså en väldigt enkel insats för miljön som du kan göra genom att lämna ditt matavfall till återvinning.